Beckparets Jenny Silverhielm och Martin Wallströms kärlekslycka. Jenny Silverhielm och Martin Wallström fann varandra under inspelningarna av Beck. Nu visar paret upp kärlekslyckan på röda mattan. Jenny Silverhielm och Martin Wallström har gjort stor succé i Beck-filmerna. Jenny och Martin är inte bara kollegor utan även ett par. Det var i höstas som Hänt kunde avslöja att de två är ett par i verkligheten. Martin Wallström bryter tystnaden om relationen med Jenny Silverhielm. Även Martin har uttalat sig om deras relation. I en intervju med Expressen har han berättat hemlighetsfullt om relationen. Det är när han fick frågan om att träffa kärleken via jobbet som han snabbt försökte slå bort samtalsämnet. Det där kan du glömma. Det är ingen hemlighet att vi är tillsammans, men alltså, jobb är jobb och privat är privat, sa Martin då till tidningen. Vidare bekräftade han att de fann varandra under inspelningarna av Beck, men mycket mer än så vill han inte avslöja. Ja, jo, så var det. Och jag förstår att det är extra pirrigt att titta på Beck nu. Men min enda kommentar till det här är väl att vi båda trivs med varandra och med jobbet. Beckparets stora kärlekslycka, intima bilderna på röda mattan. Nyligen dök Jenny och Martin upp tillsammans på Guldbaggegalan. På röda mattan glänste paret av bilderna att döma ser de minst sagt lyckliga ut tillsammans. Det är inte första gången som Martin och Jenny dyker upp på röda mattan. De två har nämligen gått på offentliga evenemang tillsammans och fotograferats sedan januari 2022, men eftersom de också är kollegor var det nog ingen som reagerade att de två kom tillsammans. Men kanske var paret tillsammans redan på den tiden. Exakt hur länge de har varit ett par har ingen av dem nämligen avslöjat.